Det er klokka 13. Litt sikkerhetsinfo for turen, i tilfelle alarm skulle gå. Thank you.
Den här läggen sig, va? Vi lägger på grund av det. Gå på andra sidan. Samma väg som gick in, tror jag. Ja, men det var helt i början. Det är uppe den där... Vi har.
Han sa det, han lovade, han bara såg på båten, så var det 24.